beredd att göra. Vad så fast honom i förstärkarna. Hänga på honom basen, lyfta armen och tala om att nu var det dags att slå på strängarna. Se det inte av sig självt. Det är ett sätt att göra det på. Det finns ett annat. Vi har aldrig. Ge oss pengar. Vi gör det. Vi gör det. Att köpa en jord. Att fylla träskallarna med. Ge oss musiken.